Bandet, det punkarmbandet har Joe Strummer i Clash haft. Och jag har haft det 2 år nu på mig, precis varenda dag. Och det ska du också ha. Så du får skita i allt det här med täckaktsöret, allting rubbet av. Du ska ge punk nu. Ja, men vad fan, vad tror du jag har köpt hårfärgningsmedel och allting för? Ja, men tror inte jag ska färga håret? Ja, men köpt hårfärgningsmedel har inte med det att göra hur det ser ut. Jag vill gärna också se läskig ut, va? Men det har inte med det att göra, utan det är vad du tycker, va? Ja, men jag vill också väcka uppmärksamhet, ja. Fattar du? Uppmärksamhet mot vilka då? Mot vem? Men du med ditt band. Du snackar hela tiden om att det ska bli så jävla bra. Men vill inte du tjäna pengar? We'll be right back.
fan typ krumlade. Vadå då? Men vad fan blir det helt fel? Eller sjunger helt fel? Vadå då? Nej, du kommer in fel. Då kommer ju såklart jag kommer ihåg, tack. Ja, men nej, det helt enkelt fel efter refrängen. Det går, men visst. Nej, du får ju ta om det. Det går inte.